0.7. Hey. Oh, oh, my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Fucking gud, Dennis! Det där var ganska långt. Inte ganska, det var skitlångt. Oh, nice! Superjävlar! Stod det i huset? Du får kli... typ, ja. För jag siktar på dörren. Ja, men fast, jag var typ precis vid dörren. Ja, för jag såg någon som sprang runt där. Jag stod... Men, är det killcam? Nej, det är rätt kanske. Oh my god, alltså det är ju så jävla laggigt! Jag har ingen rockers. Jag vill hämta en curve package. Ja, det är laggigt. Det kan vi dö. Jag vet. Fuck! Jag kom runt, jag sprang runt hela skiten. Shit, jag tror du är dog. Jag tror jag måste dö. Den slutar på röven, jag ser inget. Men jag ser inte heller någonting. Folk dödade ju sig själv då. Lite inte ens, jag bara nej då. Alltså kommer han här! Så nu gör jag egentligen han varje dag. Abbo! Tack så mycket. Fan. Så vi är ganska fucked alltså om... Det finns ingen plats. Så kommer de svärma oss, vi kan inte direkt gå med barn, så... Det är lugnt. Gå där. Åh, kniv, akta, Dennis, jag ser dig! Fuck! Nej! Vi kör en chirurgi här. Aj, där är det! Fan! Han sprang utanför, vilken jävla fan. Det är fan smart att springa ut alltså. Fan Drake ju fan, eller nej, Etty. Ja, det där klippar vi, för den var fin. Ja, den var riktigt trevlig. Jävlar.